Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Anders förråd. Idag har jag faktiskt fått lite brev skickat till mig. Jag tänker vi ska gå igenom och se vad det kan vara för något. Så, häng med! Jag har fått lite klistermärken och logotyper skickade här ifrån mina vänner och kollegor på andra YouTube-kanaler. Den första är från Mick's Mowers. Mick håller till i England och reparerar allt mellan himmel och jord med mycket humor. Han har också en livestream på lördagar mellan 7:30 och 10:00 svensk tid. Kan varmt rekommendera att man är med och tittar där. Om man har några frågor eller funderingar så kan man ställa det i chatten. Där är också andra YouTube-kanaler med, inklusive mig själv. Och vi pratar om vad som händer i branschen och lite nyheter. Och ja, men det är mycket matnyttig information. Nästa är från The Lamo Lady. Stella håller till i USA. Gör väldigt pedagogiska filmer. Om man inte har hållit i ett verktyg, knapp eller en skruvmejsel, så är det väldigt enkelt att följa med hennes filmer från ax till limpa och kunna lösa uppgiften. Nästa här är från en riktigt tung noshörning. Det är Steves Small Engine Saloon. Steve håller till i Kanada och har väl snart en 500 000 följare, tror jag. Väldigt bra klipp. Kolla in dem, absolut. Och den sista här är från Bruce's Shop. Bruce håller också till i Kanada. Och Bruce, han freebasar lite grann kan man säga. Han gör det på sitt sätt. Med mycket humor och självdistans. Och räds inte att det blir fel. Och så. Men han lyckas alltid att få ihop det till slut. Jag kommer att länka till de här kanalerna i min beskrivning här nedan. Och jag vill också slå ett slag för att ni ska kolla in min danska kollega Hobbymotor. Klaus är extremt kompetent, gör väldigt bra filmer. Dels reparationer, men han gör även lite sidospår där han pratar om olika typer av oljor och verktyg och sådär som ja, rör ämnet, fast kanske inte just reparationerna, och det är någonting som jag gillar. Jag var nog en av de första prenumeranterna på hans kanal, och den har ju växt stadigt här, och vi var snart uppe i, eller över tror jag, 3000 prenumeranter. Så att, ja, kolla in hans kanal, absolut. Ska vi se vad jag ska ha dem här någonstans. Jag tror att jag kommer att sätta dem här borta. Tror jag nog att jag ska ha. Jag ska sätta dem här på The Wall of Fame. Här över blir nog bra. Sådär, det var ett litet annorlunda klipp ifrån förrådet den här gången. Tack för att ni har tittat och för att ni följer med på kanalen. Vi hörs snart igen. And to all my English and American colleagues and friends, thank you so much for following and commenting on the channel. And thank you to all of you who send me the stickers. I will put them on the Wall of Fame within a minute. Take care. Cheers. Bye-bye.